Hej och välkomna till ett nytt avsnitt utav Hembryggning för alla, och det är Peter som vanligt, och idag så ska vi göra färdigt våran sommarsida. Och jag spenderade en timme på lunchen med att diska igenom de här 60 flaskorna som ni ser på bilden här. Och nu har jag precis desinficerat dem. Tappat om sidan faktiskt på en ny hink, för att jag ville ju ha den här liksom. Jag vet inte om ni ser det här, men... Nej, fan, får du dra tillbaka nu. Jag vill ju ha den här då, så att vi kan använda våra flaskstoppar för att fylla flaskorna. Så det är inga konstigheter. Det har stått och jäst länge nu. Jag vet inte riktigt exakt hur länge det har stått. Det har ju stått och klarnat nu väldigt länge, och jag väntar ju också på den här burken också från Amazon med det konstgjorda, eller konstgjorda, med erytritolet, som är då en sockerersättning för vanligt strösocker. Den som ska vara det bästa egentligen, som ska smaka mest som vanligt vitt strösocker. Har jag hört och läst, även om jag inte har testat några andra faktiskt. Nackdelen med det här då, det är ju att det är ganska dyrt, så att det kostar väl en 180 kronor kanske, någonting. Och så har vi också en halv, knappt en halv sen tidigare, som jag tänker att vi ska köra i också. Så att det blir nog lite mindre socker eller erytritol än vad vi hade i våran original sida. Men det är ändå, vi är snart uppe i 1000 spänn för den här sidan nu. Nu får det fan vara nog. Så att här har vi socker för cirka 220 spänn. Den var väl uppe på 680 med bara juicerna, och så hallonen på det. En hundring till, 780 säger vi. Ja, vi får nästan 1000 spänn. Det är för jävligt att det ska vara så dyrt att kunna dricka en god cider. Så det är väl tanken. Vi ska tappa upp det på flaska. Jag ska flytta över mig till diskbänken alldeles strax, och så ska vi köra därifrån. Så ska vi också testa den här då, så ska bli jävligt intressant. Till detta då så har vi faktiskt ett vin som är just som jag bryggde innan jag började med kanalen. Så att det här är väl typ 1,5 år gammalt vin som har legat nere i krypgrunden. Inte det bästa vinet. Det var ett 7 dagars vin. Och sen när jag köpte nyare, bättre viner så har det blivit liggande bara. Så att så är det. Men... vi flyttar väl över till diskbänken och så kör vi över sidan på flaskor då. Ja, jag är inte helt smart, så att såklart så ska vi ju givetvis sockra våran sida först. Så, men jag tänkte så här att innan vi sockrar den ska vi ta ett prov. Och så ska vi ta och jämföra före och efter sockring. Det kan vara intressant att veta hur mycket sötare det blir utav det som vi sötar nu då. Så ska vi se, den lägger vi tillbaks. Så då har vi ett exempel för att ett referensexempel då. För att kunna jämföra efter sötningen då. Så jag tänker att vi börjar med den. Ja, det är väl en kvarts burk kvar. Så att 1,2 kilo vill vi antagligen då ungefär som vi söter upp det här med. Jag känner ju här att det doftar ju fantastiskt gott. Utav tranbär. Och lite hallon faktiskt. Nu ska vi inte röra ner så mycket syre där i tanken. Så att vi ska försöka vara försiktiga när vi blandar i det här. Men lite måste vi ändå köra på. En annan kul grej var ju att nu efter jag har tappat om det två gånger så ligger vi ändå på typ 23 liter. Så det har ju varit otroligt liten bottensats i det här. Så vi har ju förlorat ytterst lite cider när vi har tappat om det här, och
Och bottensatsen har ju varit väldigt hård och fin. Så den har legat väldigt stilla i botten när man har tappat om det sista då. Eller kommit ner i botten liksom. Jag tror sist vi sötade, när vi sötade 4,5 liter så hade vi 240 gram socker. Och 4,5 gånger 4, vad är det? Det är ju 18 någonting, va? Så vi kommer väl hyfsat nära, tänker jag. Så då har sockret utrört och då ska vi ta en liten test här och se hur mycket, om det är någon skillnad helt enkelt på det vi har sötat upp det här med. Det hoppas vi ju att det är. Det var ju också i originalvideon så var det ett ganska stort lyft från att vi hällde på sockret. Så att vi hoppas att det är det idag också. Nu är denna osockrad och denna är sockrad. Så vi börjar med den osockrade först. Luktar tranbär. Ja. Den är god. Och jag gillar ju torra drycker och cidrar och så. Men den är lite torr och sur liksom. Så ska vi testa den här med socker i. Se om det är skillnad på doften först. Nej. Ja, betydligt mer framhävd smak i, och mycket mjukare i smaken än vad den utan socker är. Vilket inte är så konstigt, men alltid bra att veta ändå. Det, nu är jag nästan lite ledsen här faktiskt. För att den första sidan vi gjorde, jag tror att den var på 8% eller någonting. Och den hade ju en alkoholsmak liksom. Känner man ingenting. Jag känner inte en enda alkoholsmak överhuvudtaget. Man spelar in eller inte, ja det är. Så att det är lite tråkigt ändå, för att alkoholsmaken är ju ganska god ändå i bakgrunden när man dricker en dryck. Men jag känner ingen tillstymmelse alls till alkoholsmak i den här. Fortfarande ändå ganska torr på tungan liksom. Det kan nog bli spännande att få sen när vi får i kolsyran här. Nu är den nästan bäsk när man dricker den här. Men ja, vi slukar den också innan vi tappar. Så bra ändå. 1,3 kilo erytritol skulle jag tänka mig att vi hällde på. Så nu äntligen är det dags att gå över till diskbänken. Skål, skål! Så då ska ju detta bli väldigt spännande. Jag har aldrig gjort det här förut ju. Så vi måste ta en testflaska först. Fan, vi skulle haft en skål här. Fan, vi ser att det är någon flaska med lite mycket starsen i. Men tanken är då att vi sätter på kranen här. Och så har vi ju en flaskstopp här nere, så att när vi trycker upp flaskan i botten så kommer sidan ut liksom. Och så när vi är nöjda så släpper vi botten och så stoppar ju den här då. Och så så ska det väl funka. Vi måste ju testa den först med. Öppna korken först. Så nu ska vi se. De här flaskorna då fick jag ju hem i häromdagen. Och de är ju, vi köpte 60 stycken från Humlegårdens ekolager. Och de var faktiskt ganska prisvärda faktiskt, tycker jag. Så där, kolla den färgen, den är inte fel. Och man ser ju här också nu när det kommer flaska, fan den är
riktigt klar och fin. Så nu kommer detta ta ett tag då, känner jag. Så att jag gör så här att jag sätter på en sån här. Och så sätter vi upp det på bordet. Och så... Ja, fan, vi kollar en till. Fan, vi måste ju tajma också. Vi kör en flaska till efter det här. Så kan vi räkna ut ungefär hur lång tid det tar och fylla de här per flaska. Så. Starta timer nu. Ja, det kunde ju varit lite snabbare faktiskt. Och där stannar vi timern. Så. Jag vet inte hur lång tid det tog, men det ser vi på... På skärmen tänkte jag lägga in det i videon sen. Så nu kör jag på resten av flaskorna och så ses vi sen uppe på bordet igen. Så ja, vilken pers det var. Det var en liten obehaglig överraskning på slutet när flaskorna tog slut. Och så tänkte jag att ja, det blir nog inte så mycket över. Men det blev ju så att vi fick de här flaskorna utöver våra 60 glasflaskor. Utvärderingen då baserat på flaskstoppen i tappkranen. Det var ju sjukt bra faktiskt. Aldrig spilt så lite i hela mitt liv. Nivån på sidan i flaskorna är ju skiljer sig millimeter bara som högst mellan varje flaska. Mycket enklare. Det är lite jobbigt att hålla handen typ uppåt hela tiden. Bra träning som vi säger med hembryggning. Så skitbra gick ju det. Så nu är det ju då steget kvar att vi ska kolsyra på flaska då. Så att då har vi sådana här vanliga kolsyratabletter. Och det är ju en tablett i varje 33 cm flaska. Och inte mycket att titta på det, men har vi 4 tabletter. Så att vi gör väl bara så här att vi stoppar ner en i varje helt enkelt. Och så kommer jag fortsätta med det. Till slut så ska vi då kapsulera alla flaskorna. Så vi är tillbaka snart. Så, då ringer klockan. Slutklockan är snart. Sista ronden. Sista gänget flaskorna här nu. Och jag inser ju nu att jag måste köpa en sån här kapsylprocessor som man bara pressar ner liksom. Det här är ju alldeles för... irriterande. Man blir riktigt trött på det här slut. Det är helt sjukt. Men som sagt, vi är ju inne på sluttampen här då och tanken är väl att vi skulle gjort satt på etiketter och så också. Men nu är klockan typ 10 och jag behöver städa upp och röja upp här köket så att jag tror vi sparar etiketterna till imorgon. Så får vi se hur slutresultatet blir då på flaskorna. Jag tycker att... Oj jävlar. Jag tycker att det... Jag tycker att de blir jävligt snygga faktiskt. Jag gillar flaskmodellen. Det är en sån vanlig... lite mer slimmad variant av en 33 cm flaska. Så... det kommer nog bli skitbra. Så vi hoppar väl över här. Nu ska vi lägga mig snart och så ses vi alldeles strax. Dags för etiketter. Ja, som ni ser på vädret ute så är det ju dagen efter nu då. Och jag har designat lite etiketter efter jobbet här. Skrivit ut på massa såna här hermaetiketter som jag tycker är väldigt, väldigt smidiga. Det sparar ju otroligt mycket tid. Från början tog det ju, när man klipper och klistrar, det tog ju typ 2 minuter per flaska. Så att nu är det bara att dra av de här och sätta på dem. Vi ska visa.
Så att egentligen så kunde vi avsluta videon igår, men jag ville ju gärna visa etiketterna på flaskorna såklart, så att vi får visa upp i videon hur fina de blir. Och det är ju lite så här att det är så jävla jobbigt att hitta bra bilder på nätet eller klippbart eller EPS-bilder, för att allting är ju upphovsrättsskyddat. Så att nu hittar jag faktiskt en bild här på nätet som jag lånade, kan man säga då. Så enkelt är det att sätta på de etiketterna. Vi kan se här på en, vi ska få se på nära håll hur de blir då. Så där, som man ser där. Fan, jag glömde att skriva datorn på faktiskt, men ja, det kommer vi ihåg. Jag brukar alltid sätta datorn på, men ja, ni ser, om jag håller upp den här mot ljuset där, tror jag, så ser ni den otroligt fina färgen då. Så att det här kommer ju bli kanonfint, och så tänker jag att vi avslutar väl videon för idag, och så kommer vi tillbaka om ett par veckor när det har gäst färdigt då på flaskorna. Och jag var ju inte på jättegott humör igår. Jag vet inte om det syntes på videon då faktiskt. Jag var trött och hade jobbat hela dagen och sen hållit på med flaskorna i några timmar, och så ja, tålamodet var inte på topp efter att jag insåg, när jag kände på kapsylerna faktiskt igår, att det var några som inte hade knipts åt riktigt ordentligt kring flaskhuvudet liksom. Så jag fick typ öppna upp en 10 flaskor till, eller lite mer till och med. Och så fick jag sätta på nya kapsyler då. Och det var ju ganska påfrestande rent mentalt, tyckte jag, när jag var på det humöret som jag var igår. Så, men, så är det. Då har vi nästa. Men vi är väl faktiskt ganska nöjda då, tänker jag. Och så ska jag sätta på resten av etiketterna, och så ses vi om ett par veckor. Och det hade varit kul nu om ni som, jag vet ju förresten att ifrån Facebookgruppen så var det en del som hängde på och bryggde den här sidan också. Jag vet inte om alla, jag vet att det var någon som bryggde en lite mindre sats, och jag vet inte om det var någon som bryggde en sån här stor sats också. Men ni som har bryggt den här då, kan ju, hade varit kul om ni hade kommenterat och berättat lite vad ni, om det har gått lika bra för er som det har gått för mig, så kan vi ju ta upp det i nästa avsnitt och se. För det skiljer sig faktiskt från bryggning till bryggning, kan man tycka. Eller från person till person, och på vatten till vatten. Och nu hade vi inget vatten här, men socker och sötning och jäst och allt sånt. Det är ju inte alla som, alla, de som har bryggt har nog haft samma bas som jag, men sen vet jag inte om de har följt receptet hela vägen ut. Men det hade varit intressant att veta. Så att kommentera gärna gällande det i kommentarerna då. Så säger vi väl så för idag, och så ses vi när det är dags att provsmaka det här. Det ska bli jätteintressant. Ha det bra. Hej hej.